morgon på. Hörrni, idag så kanske min pappa ska gå och spela boll. Okej. Nu är klockan snart 1:30. Och vi ska åka in till Skövde nu och spela bowling. Jag är kaffe. Så, nu har vi varit och bowlat. Och pappa för mig Coca-Cola. Så, hej på er. Nu har jag kommit hem och jag har inte handlat någonting, men jag tänkte säga. Så vi hörs imorgon. Hejdå!